Välkomna till. Hej! Vad kul att se dig. Vad kul att se dig, snyggingar. Nu har vi utförsäljning av Femkollektion. Så kör vi så vår sommarkollektion för kvinna och barn. Och barn säger du? Då har ni alltså en barnkollektion också? Ja, en liten mini, Fem Mini heter den, som är matchande kläder så att man kan med mamma och barn matcha. Vilka riktar ni er till? Vilken målgrupp? Jag har ju, hela kollektionen som nu, eller ganska liten kollektion, men det som även kommer är en väldigt stilren och enkel och både passa till vardags och till fest. Så att vi vill ju rikta oss till alla. Men kan du visa dina favoriter? Ja, det gör jag. Går hit direkt till Hanna-dress. Är det så att man döper klänningarna efter? Nej, egentligen inte. Nu första kollektionen så har det blivit alla barnens namn. Och så är det Angie Blouse efter Angelica, som också är en favorit. Mm-hmm. Och sen Hanna Dress med så här klassisk och stilren. Och nu är den så skrynklig, men den kommer även i svart. Och till hösten så kommer den i mandarin, blått och bordeaux. Och linnetishan är också favorit. Vad fina att de är lite transparenta. Ja. Här. Ja, den här är magisk. Den här missbrukar jag nästan. Jag har en jämt. Ja, det känns att jag skulle säga att det här nästan är min favorit. Ja, men den är så skön. Den har också så här, lite bild på den. Och nu får vi då på till Jessica nästa säsong. Lite med Kina också. Känner du att din stil har förändrats sen innan du fick barn och efter du fick barn? Jag tycker jag barn väldigt tidigt. Så att jag... Men jag var 22, vet jag inte. Så jag får hoppas att jag har blandat. Jag hade ingen kläder alls. Vad tycker du om Sinas kollektion då? Ska jag titta på dig? Nej, du kan kolla på. Jag tycker den är helt, den är gudomlig. Det är precis allt man har önskat sig. Men du älskar så bas-tischer och du är lite du. Det här är det som verkligen är Robin Hager-droben. Det enda man egentligen behöver i garderoben. Bonus till kavaj, till vardags, till fest. Och så lite klänningar. Mm. Det här när gillar jag att se mina kläder. Det är den här som är Den här skulle jag vilja tipsa er om. Den här scarfen är fantastisk. Både nu till sköna sommarkvällar men även till hösten. Jag har hittat så mycket fint i Hannas kollektion. Men jag är ändå en tisha-tjej. Så det blev den här linnetishan som finns att köpa nu. Och den här blev helt kär i. En kofta. Tyvärr får du vänta till hösten innan den här kommer. Men fickor. Älskar fickor. Du hittar Femkollektion på vår webbshop och där kan du även hitta alla butiker som finns runt om i Sverige.